till det första av tre lunchsamtal som vi har i Värnamo kommun ställt här. Vi kommer ta upp tre olika ämnen. Imorgon handlar det om skateparken här i Åbroparken. På fredag är det en frågestund om gummifabriken. Men idag ska vi prata om kommunens vision. Och jag som leder här heter Lars Alkner, är kulturchef. Och med mig har jag Ulla Gradén som är oppositionsråd, Socialdemokraterna. Och Hans-Göran Johansson, kommunalråd, Centerpartiet. Och nu gäller det alltså den vision som nu hela kommunen håller på att arbeta med för år 2035. Och då är frågan här, vad ska vi med en vision till? Blir det inte bara floskler som hamnar i byrålådan? Ska Ulla börja svara på det? Jag kastar mig raskt över mikrofonen. Jag tänker inte släppa det på en halvtimme, Hans-Göran. Nej då, du ska få ditt ord också. Nej, men det är klart man måste ha en vision. Och det är som du säger, Lars, det finns väldigt mycket ordrikt. Och floskeltoppen kan man slås om. Men det handlar ju om faktiskt att tala om vad vill vi. Vad har vi för ambitioner och syften med den kommunala verksamheten? Därför är det viktigt att formulera en vision. Som ändå många också kan känna igen. Och det arbete vi har haft i kommunstyrelsen och i kommunfullmäktige handlar ju om hur formulerar vi då detta. Och där är vi ju inte riktigt överens. Det handlar ju om hur högt man siktar och vilka inkluderar vi. Vill du säga något? Hans-Göran, håller du med oppositionen i den definitionen? Ja, det är väl rätt. En vision är ju, måste man ju alla ha. Det har man ju i ett företag, det har man väl i en familj, det har man överallt. Det är ju ett mål att sträva efter. Och då gäller det att sätta upp ett mål som är både realistiskt och möjligt att nå. Alltså en vision och en målsättning måste vara möjlig. Och vi jobbar ju efter ett hus egentligen i kommunen som ser ut så här. Det står längst upp Värnamo, den mänskliga tillväxtkommunen. 40 000 invånare 2035. Det är ju den visionen vi har. Och den har vi tagit fram tillsammans med en del. Och då måste ju både den kommunala verksamheten klara av att växa i den takten. Men framförallt måste det finnas arbetstillfällen, det måste finnas bostäder, det måste finnas äldreboende, skolor, förskola, allt måste hänga med och därför har vi fastnat på det. Så jag tror det här är bra och det här är inte bara något kommunen ska jobba med, det är våra fastighetsägare, våra industriidkare, våra samhällsföreningar, våra fackföreningar, våra idrottsföreningar och så vidare. Ja, nu kom ni in lite på det förslag som ligger nu, men kommunen har ju faktiskt haft en vision i många år, det måste jag läsa innantill här nu. Värnamo, den mänskliga tillväxtkommunen, här förverkligar du dina drömmar, skapar, upplever, är delaktig och tar ansvar. Vad är det för fel på den? Nej, det är inget fel på den, det är bara att den är jädrigt lång, så det är ingen som kan den och därför har vi kopplat den till den mänskliga tillväxtkommunen. Och det bygger på att det inte bara är det materiella värdet och det fysiska värdet som gäller, utan det är det mänskliga värdet som ska kunna växa i en vår kommun. Du ska finna stimulans i och du ska kunna känna att du utvecklar både dig själv och ditt företag och din förening. Och det är det som menas med den mänskliga tillväxten. Och ni, ja, Ulla? När vi tog den kommunen så ställde jag frågan, och vad har vi den omänskliga kommunen, tillväxtkommunen för någonstans? Så det kan man ju fundera över. Jag ser här på tröjorna att hashtag Värnamo 2035 redan är tryckt, fast kommunfullmäktige har inte tagit beslut om visionen än. Så ni får väl trycka nya sen om vi vill. För det som diskuteras just nu är ju, ska man sätta ett tal på 40 000 invånare, är det målet? Varför då? Den debatten har vi ju. Sen Socialdemokraterna föreslog ju visionen en framtidskommun för alla. Och det kan ju låta väldigt svepande, men till den så hör det tre stycken övergripande mål som då ska definiera jobb och framtidstro, ansvar för kommande generationer och framförallt pålitlig samhällsservice, att det vi kommunen gör, den ska man kunna lita på, den ska funka. Så delade vi upp det i huset och det är det vi håller på att diskutera nu. Men visionen handlar om, vad ska vi med verksamheten till och vad är meningen med livet, varför gör vi det? Och det är viktigt att ha en diskussion om, oavsett vilken rubrik man sätter. Ja, Hans-Göran, varför tycker ni i Alliansen och Miljöpartiet att det är viktigt att sätta ett år och ett invånarantal? Ja, 2035, det är väl satt egentligen utifrån att vi håller på att ta fram beräkningar utifrån att vi skulle få en Europabana eller något som kallas raka spåret. Det var 2035 och då ska vi räkna fram på uppdrag av staten och regeringen och riksdagen hur,
mycket kommunen har för avsikt att växa och på vilket sätt den ska växa, vilka nyttor det ska göra och så vidare. Och då tycker vi att det är ganska rimligt att kommunen sätter det som ett mål. Så det är rätt logiskt att ha det 2035. Summan 40 000 då, ja, den är satt utifrån den tillväxttakten. Vi till skillnad från många andra kommuner växer ju och har vuxit historiskt en viss takt. Och det gör vi fortfarande och den takten vill vi fortsätta med. Och fortsätter vi att bygga och växa i den takten, då är vi på 40 000 2035. Så vi tycker det är ganska bra. Och då orkar man med att ta fram tomter och industrimark och bygga skolor och så vidare. Det är så att det fungerar. Samhället, det samhället ska sköta. Det måste ju medborgarna sköta sig. Säger Ulla, är det fel att sätta ett så konkret mål? Man gör det för enkelt för sig. Det är lite fyrkantigt. Alltså det är klart det är lätt att ha ett mål och sen så har vi 39 900 och tänker plus, så har vi bara 100 kvar så kan vi sätta oss till ro. Så enkelt är det och jag tror inte det är det ni menar heller. Men anledningen till att socialdemokratiska gruppen valde just rubriken En framtidskommun för alla handlar ju om den viktiga verksamheten att få livet att fungera. Att vi som bor och lever här och besöker Värnamo ska ändå känna att här finns det, här är det bra att bo och jobba. Här finns det en framtid för mig och mina anhöriga och kommande. Att man ändå känner delaktighet. Det innebär inte att allt är lika. Utan det som är finessen i ett samhälle är ju att vi är så många olika. Vi bidrar ju till varandra. Och då blev det den svepande rubriken En framtidskommun för alla. Att du ska känna dig välkommen, betydelsefull och vara med också att kunna bygga det här samhället. Och det tycker vi har en lite högre dimension än 40 000 invånare. Även om det är lätt att se när man räknar. Hans Göran? Ja, det är det som är det fina. Att vi behöver inte tycka likadant. Och det är också det som är det fina. Att det är oftast att man tycker olika som triggar en utveckling. Och så är det ju överallt. Om man i en förening och i styrelse tycker exakt likadant. Ja, då blir det liksom standard och det är väl det vi inte tycker. Därför tycker jag det är bra att Socialdemokraterna har en annan uppfattning. Och Alliansen och Miljöpartiet har en uppfattning. Och vi får då trigga våra argument eller vässa våra argument varför vi tycker si eller varför vi tycker så. Och det tycker jag är jättebra att vi har en tydlig opposition i den här frågan. Vi strävar, det är ganska övertygad om, mot precis samma mål att kommunen ska vara mer attraktiv än vad den är idag. Vi ska vara fler än vad vi är idag. Vi ska ha ett bättre samhälle än vad vi har idag. Alltså det mesta ska bli bättre. Det brukar vi oftast vara överens om. Sen är det hur vi tar oss dit. Och det är den frågan vi nu diskuterar. Om vi ska bygga på det mänskliga värdet eller om vi ska bygga på något annat. Vi tror att vi ska bygga på det mänskliga värdet. Man kan väl säga också att det blev ju en återremiss vid fullmäktige i juni. Så att visionen är ju inte beslutad än. Vad händer nu i processen då? Ja, det som händer nu är att det är på väg till fullmäktige i augusti istället. Och det var uppe, så i augusti får vi en sån debatt och förhoppningsvis så kommer det att få gehör i fullmäktige och man fastställer den här visionen. Och sen jobbar man med processen både i de kommunala förvaltningarna men också ute i samhället med näringslivsföreningar, med industriföreningar, med city, med handel, med alla aktörer som kan hjälpa till. Vad säger du om den fortsatta processen? Egentligen hade vi velat ha en lite bredare process när det handlar om att ta fram visionen och diskutera rakt över alla politiska partier och också med medborgarna att kunna ha en medborgardialog om det. Men så blev det inte. Utan nu så har två block suttit i varsin kammare och totat ihop någonting och så möts vi i fullmäktigesalen. Men hur som helst, det gäller ändå att kunna formulera ett syfte. Och vi vill ju att människor som bor här och lever här och besöker oss ska ha det bra. Och framförallt är det ju, tycker jag, ändå en styrka. Nu låter det nästan likadant, men alltså det är det sociala livet, det mänskliga värdet som faktiskt är det absolut viktigaste. Och det är en framtidskommun för alla. Men det handlar om också att våga sätta ribban och vi kan återkomma till det. Men då är vi överens om att när den här visionen har satts, då ska vi den nu, den ska inte hamna i byrålådan. Hur ska vi göra för att det ska bli en levande vision där invånarna känner sig delaktiga i den?
Ja, vi har ett fantastiskt föreningsliv i Värnamo kommun med över 330 föreningar. Många av de föreningarna får kommunala bidrag och ersättningar och vi stöttar dem på olika sätt. I fredags invigde vi en konstgräsplan i Fossö. Det kommer att bli ett naturligt forum när vi träffar föreningarna att diskutera vad innebär den här mänskliga tillväxtkommunen för Fossö och vad innebär den för Rydaholm, vad innebär den för Röda Korset, vad innebär den för pensionärsföreningarna, vad innebär den för näringslivet och så vidare. Så vidare. Det är på det sättet vi får en debatt ute i samhället och att inte bli en hyllvärmare eller vad vi nu ska kalla det, utan ambitionen är ju naturligtvis att alla ska känna sig delaktiga. Vill du tillägga något där, Ulla, innan vi rundar av? Ja, men ett samhälle är ju inte bättre än vi, alla vi som lever här, hur vi beter oss mot varandra, vad vi gör, hur vi känner och hur väl vi respekterar varandra och har tillit. Det hjälper ju inte att ta ett beslut någonstans om inte det känns meningsfullt för de som ändå är en del av kommunen och nämner föreningar och sådant. Alltså vi alla bidrar vi ju till ett bra samhälle. Och var och en har ju ett eget ansvar, men det är ju tillsammans och det blir det härliga, fantastiska, gemensamma. Just med framtiden. Hur bygger vi framtiden tillsammans? Så varje människa som finns här är precis lika viktig i detta byggande. Oavsett om man tillhör en förening eller är bara vanlig. Innan vi avslutar här, är det någon som har någon fråga när det gäller visionsarbetet? Som vill passa på att ställa den? Det var ingen frågeanstormning. Men det går ju bra att komma sen i efterhand till kommunen också med synpunkter och inspel i det här. Jag påminner om att imorgon 12:15 pratar vi om skateparken här och på fredag 12:15 om gummifabriken. Och upplösning på den här visionsdramat kan alltså bli i kommunfullmäktige nästa torsdag 27 augusti. Och då är ni välkomna och då kan jag lova att det håller på längre än en kvart. Tack Hans-Göran Ulla för att du kom. Thank you.